Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på När ingen säger nej, att förstå indirekt kritik på svenska. Elena hade alltid tyckt att hon var ganska bra på att läsa människor. Hon märkte när någon blev otålig i ett möte. Hon hörde när en kollega egentligen ville byta ämne. Hon kunde känna skillnaden mellan ett äkta ja och ett artigt ja. Åtminstone trodde hon det innan hon började arbeta på en svensk arbetsplats. Det första halvåret gick det mesta bra. Hon trivdes med den lugna tonen, den platta hierarkin och känslan av att alla fick tala till punkt. Hon uppskattade att ingen skällde när något blev fel. Hon uppskattade också att möten sällan blev aggressiva. Men efter några månader började hon ana att lugnet hade ett pris. Det var inte alltid lätt att veta när någon faktiskt höll med. Det var inte heller lätt att veta när någon försökte säga nej utan att använda ordet nej. Problemet blev tydligt en tisdag i april. Elena hade arbetat fram ett förslag till en ny intern utbildning. Utbildningen skulle hjälpa nyanställda att förstå företagets digitala verktyg snabbare. Hon hade intervjuat flera kollegor, samlat exempel och byggt en enkel struktur. Förslaget var inte perfekt, men hon tyckte att det var tillräckligt tydligt för att diskuteras. När hon presenterade det för arbetsgruppen kände hon sig förberedd. Hon gick igenom målgruppen, innehållet, tidsplanen och de resurser som skulle behövas. Efter presentationen blev det tyst en stund. Sedan sade Johan från HR att upplägget var intressant. Han sade att det fanns mycket att bygga vidare på. Elena låg och skrev intressant i sina anteckningar. Sedan sade Karin från supporten att hon gillade tanken på en tydligare introduktion. Hon tillade att det kanske kunde vara bra att tänka lite mer på vad deltagarna redan förväntades kunna. Elena skrev gillade tanken. Projektledaren Mats sade att tidsplanen såg ambitiös ut. Han sade det med vänlig röst och utan att låta orolig. Elena tolkade ambitiös som positivt. Chefen, Annika, avslutade diskussionen med att säga att det här absolut var värt att titta vidare på. Elena gick ut från mötet med känslan av att gruppen i princip hade sagt ja. Ingen hade sagt nej. Ingen hade stoppat henne. Ingen hade kallat förslaget omöjligt. Hon skickade därför ut en uppdaterad plan samma eftermiddag. I mejlet skrev hon att arbetsgruppen hade varit positiv och att hon nu gick vidare med nästa steg. 2 dagar senare fick hon ett försiktigt svar från Annika. Annika skrev att hon gärna ville nyansera bilden lite. Hon skrev att gruppen såg potential, men att flera frågor fortfarande behövde förtydligas. Elena läste mejlet långsamt. Ordet nyansera fick henne att stanna upp. Det lät inte hårt. Ändå kändes det som en broms. Annika skrev vidare att tidsplanen kanske var något optimistisk. Hon skrev att målgruppen behövde avgränsas. Hon skrev också att supportens invändning kring förkunskaper var viktigare än den kanske hade låtit i mötet. Elena kände hur kinderna blev varma. Hade hon missförstått hela diskussionen? Hon gick tillbaka till sina anteckningar och läste orden hon hade skrivit. Intressant. Gillar tanken. Ambitiös. Värt att titta vidare på. Alla orden såg fortfarande positiva ut. Samtidigt hade inget av dem egentligen betytt ja. Elena gick till sin kollega Sara, som hade arbetat länge i organisationen. Hon frågade om mötet hade varit mer kritiskt än hon hade uppfattat. Sara såg inte förvånad ut. Hon sade att mötet nog hade varit ganska typiskt.
Elena frågade hur något kunde vara typiskt om ingen sade vad de menade. Sara låg försiktigt och sade att de flesta nog menade vad de sade. Problemet var att orden hade flera lager. När Johan sade att förslaget var intressant betydde det inte automatiskt att han stödde det. Det betydde kanske att idén var värd att diskutera. När Karin sade att hon gillade tanken betydde det inte att hon accepterade upplägget. Det betydde kanske att riktningen var bra, men att innehållet behövde ändras. När Mats sade att tidsplanen var ambitiös kunde det vara en komplimang. Men i ett planeringsmöte kunde det också betyda att tidsplanen var orealistisk. Elena suckade. Hon sade att hon behövde en ordbok för svenska möten. Sara svarade att det snarare handlade om att lyssna efter funktion än efter känsla. En vänlig mening kunde fortfarande vara en invändning. En positiv inledning kunde följas av en tydlig reservation. Ett försiktigt kanske kunde bära mer motstånd än ett långt argument. Elena frågade varför folk inte bara sade nej. Sara funderade innan hon svarade. Hon sade att ett direkt nej ibland kunde låsa samtalet. Om någon sade nej för tidigt kunde förslaget kännas dött innan gruppen hade förstått det. Om kritiken formulerades mjukare kunde man hålla samtalet öppet längre. Det kunde vara omtänksamt. Det kunde också vara otydligt. Båda sakerna kunde vara sanna samtidigt. Elena tyckte om den sista meningen. Den gjorde henne mindre arg. Hon började förstå att indirekt kritik inte alltid var feghet. Ibland var den ett försök att visa respekt för personen bakom idén. Men respekt för personen kunde ändå skapa förvirring kring saken. Under de följande veckorna började Elena samla uttryck som tidigare hade gått förbi henne. Hon märkte att det beror på ofta betydde att någon saknade en viktig förutsättning. Hon märkte att inte helt enkelt ofta betydde svårt. Hon märkte att vi behöver nog tänka ett varv till kunde betyda att förslaget inte var redo. Hon märkte att jag är inte helt övertygad var starkare än det först lät. Hon märkte också att frågan är om ibland inledde den verkliga kritiken. Frågan är om vi hinner. Frågan är om användarna förstår. Frågan är om det här verkligen löser grundproblemet. I början blev hon nästan trött av att lyssna så noga. Det kändes som om varje mening behövde analyseras. Men efter ett tag började mönstren bli tydligare. Hon hörde skillnaden mellan genuin nyfikenhet och försiktig tvekan. Hon hörde när någon lade in ett förbehåll. Hon hörde när en komplimang egentligen bara var en mjuk landningsbana före kritiken. En torsdag fick hon möjlighet att pröva sin nya förståelse. Teamet diskuterade ett förslag om att byta ett internt verktyg. En konsult presenterade bytet som snabbt, billigt och enkelt. Flera personer i rummet verkade positiva. Sedan sade Karin att det säkert kunde finnas fördelar. Elena hörde ordet säkert och väntade. Karin fortsatte med att säga att supporten behövde förstå vad bytet skulle innebära i vardagen. Hon sade att det kanske inte bara var en teknisk fråga. För ett halvår sedan hade Elena kanske tolkat detta som ett litet tillägg. Nu hörde hon en tydlig risk. Hon frågade lugnt om Karin såg supportbehovet som en möjlig blockerare. Karin såg nästan lättad ut. Hon svarade att ja, det kunde det bli om utbildning och dokumentation inte fanns på plats. Plötsligt förändrades samtalet. Det som nyss hade låtit som ett enkelt verktygsbyte blev en fråga om införande, ansvar och användarstöd. Konsulten såg lite besvärad ut, men ingen blev arg.
Elena märkte att en förtydligande fråga kunde göra indirekt kritik synlig utan att anklaga någon. Hon behövde inte säga att Karin egentligen menade nej. Hon kunde fråga vilken risk Karin såg. Hon kunde fråga vad som behövde vara sant för att förslaget skulle fungera. Hon kunde fråga om invändningen handlade om idén, tidsplanen eller genomförandet. Efter mötet tackade Karin henne. Hon sade att det ibland var svårt att vara den som bromsade när alla andra verkade vilja framåt. Elena svarade att hon inte hade uppfattat det som att Karin bromsade. Hon hade uppfattat det som att Karin gjorde villkoren tydligare. Karin log och sade att det var ett mycket svenskt sätt att beskriva motstånd. De skrattade båda två. Samtidigt började Elena se en ny risk. När man väl lär sig läsa mellan raderna kan man börja läsa för mycket. Alla försiktiga formuleringar betyder inte nej. Alla pauser är inte kritik. Alla kanske är inte dolda varningar. Ibland säger människor kanske därför att de faktiskt inte vet. Ibland säger de intressant därför att de är intresserade. Ibland behöver de tänka, inte för att de ogillar förslaget, utan för att frågan är komplex. Det svåra var alltså inte att hitta en hemlig översättning för varje ord. Det svåra var att stanna kvar i osäkerheten utan att låtsas att den inte fanns. Elena började använda 3 enkla frågor. Den första var: vad skulle behöva bli tydligare för att du skulle känna dig trygg med förslaget? Den andra var: är din invändning främst mot riktningen, omfattningen eller tidplanen? Den tredje var: ska jag tolka detta som en risk att hantera eller som ett skäl att pausa? Frågorna hjälpte henne att skilja mellan tvekan och motstånd. De hjälpte också andra att uttrycka kritik utan att behöva bli hårda. Hon märkte att många kollegor uppskattade när hon sammanfattade en försiktig invändning neutralt. Hon kunde säga att jag hör att det finns en oro kring införandet. Hon kunde säga att det låter som om tidsplanen behöver justeras. Hon kunde säga att vi verkar positiva till målet men inte överens om vägen dit. Sådana meningar gjorde det möjligt att gå vidare utan att låtsas vara mer överens än gruppen var. Elena började också bli mer uppmärksam på sin egen kritik. Tidigare hade hon ibland försökt anpassa sig genom att bli lika indirekt som alla andra. Hon sade då saker som kanske lite svårt eller det kan vara värt att fundera på. Men ibland blev hon så försiktig att ingen förstod vad hon menade. Hon insåg att målet inte var att gömma sin åsikt i bomull. Målet var att uttrycka den på ett sätt som gick att ta emot. Hon började därför kombinera tydlighet med respekt. Hon kunde säga att jag ser en konkret risk här. Hon kunde säga att jag tror inte att den här tidsplanen håller. Hon kunde säga att jag stödjer målet, men jag är tveksam till lösningen. Hon kunde också lägga till varför. Inte för att vinna en debatt, utan för att ge gruppen något att arbeta med. En dag kom Johan från HR förbi hennes skrivbord. Han frågade om hon ville presentera utbildningsförslaget igen, nu i en mindre arbetsgrupp. Elena kände först en liten oro. Förra gången hade hon ju missförstått responsen. Men den här gången förberedde hon inte bara sina slides. Hon förberedde också frågor till gruppen. Hon skrev ner vilka delar hon verkligen behövde beslut om. Hon skrev ner vilka delar där hon bara ville ha idéer. Hon skrev ner vilka risker hon själv redan såg. När mötet började sade hon att hon inte var ute efter ett artigt ja. Hon ville hellre få fram reservationerna tidigt. Rummet blev först tyst. Sedan sade Mats att det var bra att hon sade det.
Han erkände att han fortfarande tyckte att tidsplanen var för pressad. Karin sade att målgruppen behövde delas i 2 nivåer. Johan sade att HR kunde hjälpa till med strukturen, men inte äga hela innehållet. Den här gången skrev Elena inte bara positiva ord i sina anteckningar. Hon skrev invändningar, villkor och ansvar. Efter mötet skickade hon en sammanfattning. Hon skrev att gruppen stödde målet, men att 3 reservationer behövde hanteras innan lansering. Hon skrev också vem som skulle göra vad och när frågorna skulle följas upp. Annika svarade att sammanfattningen var tydlig. Hon lade till att Elena hade blivit bra på att fånga det som annars riskerade att ligga mellan raderna. Elena låg när hon läste mejlet. Hon hade fortfarande inte löst gåtan helt. Hon skulle säkert fortsätta missa signaler ibland. Hon skulle säkert ibland tolka en kommentar för starkt och ibland för svagt. Men hon hade fått ett annat förhållande till indirekt kritik. Hon såg den inte längre bara som ett hinder. Hon såg den som ett material som behövde bearbetas. Bakom en försiktig formulering kunde det finnas omsorg. Bakom en positiv inledning kunde det finnas en viktig varning. Bakom en tystnad kunde det finnas osäkerhet, trötthet eller faktiskt samtycke. Det gick inte alltid att veta direkt. Därför blev förtydligandet en del av samtalet. Elena tänkte att det kanske var detta som gjorde avancerad svenska så svår. På nybörjarnivå lär man sig att säga ja och nej. På mellannivå lär man sig att förklara varför. På avancerad nivå måste man förstå vad som händer när människor inte säger orden rakt ut. Man måste höra tonen, pausen, förbehållet och sammanhanget. Man måste också våga fråga utan att skämmas. För i ett svenskt samtal betyder frånvaron av nej inte alltid ja. Den kan betyda fortsätt, men var försiktig. Den kan betyda idén är bra, men planen håller inte. Den kan betyda jag vill inte stoppa dig, men jag ser något du behöver förstå. Och ibland betyder den faktiskt ja. Det är därför man behöver språk för att kontrollera förståelsen. Inte ett hårt språk. Inte ett misstänksamt språk. Men ett språk som gör det möjligt att säga jag vill gärna förstå din invändning bättre. När Elena lärde sig det blev hon inte bara bättre på svenska. Hon blev också bättre på samarbete. Hon slutade kräva att alla skulle säga nej på hennes sätt. Hon slutade också acceptera otydlighet som om den vore artighet. Mellan de 2 ytterligheterna hittade hon ett lugnare sätt. Hon kunde lyssna efter signalerna. Hon kunde fråga när något var oklart. Hon kunde formulera kritik så att den gick att använda. Och när ingen sade nej kunde hon numera vänta ett ögonblick innan hon hörde ja. Bra jobbat! Du har lyssnat på ett C1-avsnitt om indirekt kritik, försiktiga invändningar och att läsa mellan raderna på svenska. Lyssna gärna en gång till och lägg märke till vilka uttryck som betyder tvekan, risk eller reservation. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa övning.